Jeg kommer fra White i Oslo, arkitekt. Jeg synes det innmari spennende å være i dag og se alle innsikt i det her, innmari store faget. Vi som kontor, vi var med på en pris- og designkonkurranse nå her i Oslo, der Omsorgsbygg hadde en konkurranse med at fire kontor som konkurrerer. Så om en måneds tid så har vi til vinneren, og det et prosjekt som handler om en dement landsby. Så da var vi på tur til Nederland og fikk se en dement landsby der nede, hvordan den fungerte. Og det var utrolig spennende, for da har du, altså det siste du får inntrykk av at det en institusjon, det som en slags et samfunn, en community som det skapt der nede med restaurant og frisørsalong og en konsertsal, at det liksom virkelig er å få det her til å bli en slags, et slags lite samfunn. Og det fantastisk fint å se hvordan de eldre har det der nede, for de har det veldig fint, medisineringen har gått ned, og de som arbeider der har ikke på seg blå frakker eller noe så helst. Det, liksom, det en gjeng som er der nede som har det fint sammen. Og det å få denne arkitekturen til å fungere på den måten at det ikke virker som en institusjon, det er veldig viktig, og at du får en følelse av det normale liv. Det er utrolig viktig som arkitekt å få den følelsen fram i arkitekturen, da, som er innmari spennende å følge med på nå videre. Ja. Så vi ska skilja från det friska boendet kanske som Tora och Peter pratar om, vilket inte är oviktigt det du pratar om på något sätt, men det är viktigt att vi skiljer på de här friska och sjuka situationerna, för någonstans behöver vi det här som du säger, och där behöver vi precis lika mycket insats som i steget innan. Hjärtligt tack. Vi är väldigt glada att få med oss lite av norska politiker. Och vi ska gå vidare nu till Pia här från Pia Farstad Hall från Oslo Høyre. Ska jag gå dit eller? Ja, gärna det. Ja. Så vi håller isär dem lite grann, som ni förstår, som inte ska börja på träta här inför valet. Men och sen ska vi avsluta med pensionistförbundet här också efter det, som är konkluderande som slutanvändare av bostäderna. Ja, därför jag har ju uppfattat i utgångspunkten att vi ska höra det med. Ja. Att det utfordrar oss på vad vi gör i politiken i förhåll till äldre som klarar sig själv, som ännu inte är kommit dit henne att man trenger medicinsk hjälp. Och för Høyre är det viktigt att tänka differentierat i boligbyggingen och utvecklingen av byn när det kommer till också äldre. Och vi vet ju att det är många utbyggare som önskar att satsa på det de kallar seniorprojekter. Blant annet det norske helsehus, og så har vi Selvåg, og senest i dag så stod det i et av disse tidsskriftene for eiendomsutviklere at Møllergruppen også har et prosjekt under utvikling. Og det jeg tenker at er viktig for politikere er å være positive og aktive og villige til å legge til rette for denne type boligprosjekter. Og vi vet jo fra samtaler med eldre at de ønsker å kunne ha en type leilighet med fellesarealer og et servicetilbud, og kanskje også et helsetilbud. Fordi selv om du klarer deg selv, har du kanskje behov for en fysioterapeut, eller du har behov for å kunne ha en fastlege i nærheten. Og det å legge til rette for boligprosjekter, der disse servicetilbudene og dette tilbudet finnes, det tror vi er en utvikling som kommer, og som vi også tror kan være god. Og vi vet det er mange som ønsker den type boligprosjekter i Oslo. Og så har jeg også lyst til å si at vi samtidig ser at det er behov for type demenslandsbyer. Og i Oslo så er det to, vi har nylig vedtatt to konkrete demenslandsbyer. Det ene på Furuset, og det andre på Tøyen. Og det er også et type botilbud som er viktig å ha med seg. Men når det gjelder dette med
äldre som är aktiva men som likväl söker sitt fällskap med likesinnade, så är det ett önske att få till flera sådana projekt. Vi har existerande projekt på Tjuvholmen bland annat. Det är ju en köpegrupp som är relativt stark då, och snävar, men likväl det fungerar. Det vi också ser det är att vi har ett kulturmangfold i Oslo, och på Furuset så planlägger själv ett tillsvarande tillbud, men då med tanke på det kulturmangfold som präglar Furuset bydel. Och det handlar ju också om att ha ett tillbud som inte bara rättar sig mot väldigt köpestarka målgrupper. Detta är faktiskt ett tillbud alla må ha kunna ha råd till. Och i Norge i vart fall så har ju de flesta en bolig man kan sälja och ersätta med något annat, och eftersom man blir äldre så kan det annat vara en lägenhet i ett bofällskap för äldre. Och det som sagt det är 73 000 människor i Oslo över 67 år nu. Så det här det är en stor grupp, det är många människor vi snackar om. Och de är lika mångfaldiga som alla andra åldersgrupper. Men det att se dem och förstå dem och lägga till rätta för det liv man lever som pensionist och som senior, det tror vi är viktigt. Och vi tror då att det är viktigt här att samarbeta med privata aktörer för att få till en god utveckling inför detta fältet. Det är inte kommunen som ska bygga boligen och äga boligen och drifta det. Detta må man ordna i ett privat marknad. Och här skiljer nog höjer sig från andra partier som ser för sig att detta ska vara ett offentligt anliggande. Men det tror jag inte vi bringer fram det mångfald som vi egentligen önskar oss. Så det är vårt utgångspunkt i detta arbete. Så vi önskar välkommen goda idéer och inspel i denna debatten. Så det är ju intressant att höra på det också som faktiskt jobbar med detta i vardagen. Tack. Tack. Ja. Och här är en intressant skillnad mellan Sverige och Norge. Nu har vi inte någon ekonom med oss idag, men det har vi nästa möte i Sverige exempelvis. Där har vi en inlåsning i Sverige med fastighetsskatt. Det har ni inte, men vi kan sälja boligen här i Norge skattefritt och så investera i en annan. Vilket gör att det blir mycket mer flexibel marknad i Norge än i Sverige exempelvis. Nu ska vi ha lite av slutanvändaraspekterna. Margareta Gossand, tror jag, eller Gassand? Gossand. Gossand, ja, från Pensionistförbundet. Stämmer det du har hört nu, eller? Har du några synpunkter? Det är väldigt gärna att höra på. Först och främst tack för att jag fick lov till att komma hit och vara med er i denna delen av programmet som är så heldig att få lov till att jobba med. Jag heter Margrethe Gossan, jag jobbar i Pensionistförbundet. Det är Norges största äldreorganisation. Jag representerar i mitt arbete 240 000 pensionister. Och det är ju inte bara gamla folk, det är folk som ska leva ganska väldigt länge. Man är pensionister väldigt mycket längre än det man var bara för få år sedan. Ja, i stor grad så stämmer det. Det dere säger, som jag har hört ifrån samtliga som har stått här idag, är att vi ser på en grupp som är enormt mångfaldig. Så vi kan ju inte leta efter en lösning som passar alla. Och det är fint att vi är öppen för olika lösningar. Vi vet att folk har olika betalningsevne, olika möjligheter ifrån utgångspunkten. Men som organisation som representerar pensionister så vill vi gärna att folk ska ha lika möjligheter, självklart. Vårt privilegie som en ideell organisation är att vi kan utveckla politik utan ideologiska bindningar. Så om vi plockar lite från högersidan, lite från vänstersidan, så gör vi det akkurat som vi vill så länge det passar till vår målgrupp och så länge det är något vi nickar till när vi lägger det fram för medlemmarna våra. När det gäller bolig, vi jobbar med att utveckla en politik för pensionisterna och det är en otroligt vansklig uppgave, akkurat på grund av dessa mångfaldigheterna som vi snackar så mycket om. Det vi upplever är att
som dere sier, folk har lyst til å flytte på seg, men de er livredde for det. En ting er det som Ida var inne på i sted. Vi har enormt mye bunnet opp i arv, eller det vi har lyst til å ta vare på til de som kommer etter oss. Det føles som en plikt. Og det kan godt være at det er en holdningsendring på gang. Vi ser lite til den, og vi skal ønske at vi så mer til den. For den binder opp folk. Den gjør at folk blir redde, og gjør at folk lever litt mindre enn det de egentlig burde gjøre når de har tiden til det, ikke sant? En annen ting er at det er en informasjonsoppgave som vi jobber med det, dere jobber med det, men ingen av oss når fram. De sterkeste og mest kapable eldre, de vet hvordan de finner ut av mulighetene sine. De kan klikke seg rundt på internett, de kan ringe til hvem som det er, og vet at det finnes muligheter for å flytte på penger hvis det er nødvendig, men de aller fleste de er ikke så flinke til det her. Vi får ofte telefoner inn til oss. Vi har et kontor med 18 ansatte, og vi får veldig mange rare henvendelser. Noen av de kommer inn til meg og handler om ting som ja, men kan man søke bostøtte fortsatt? Vi trodde det var en utdatert ordning fra 70-tallet. Det finnes fortsatt 13 000 pensjonister i Norge, enslige minstepensjonister, som har behov for bostøtte for å kunne dekke sine boligutgifter hver eneste måned. Så man må huske på det mangfoldet. Der er, som du sa i sted, det ekstreme, det ytterpunktet, og så er det det som er i midten som er veldig vanskelig å identifisere. Men vi har en informasjonsoppgave som vil vi løse sammen, og vet ikke hvordan. Så, som du sa, at vi tar gjerne også imot innspill. Og så er det en ting til, og dette gjelder i hvert fall i Norge. Det er ikke min forskning som sier det her. Det er de her smarte forskerne på NOVA som jobber med eldre og boliger. Vi vet at vi har en kjempeutfordring når det kommer til bolig, hvordan vi skal bo i fremtiden med alle disse eldre og alle disse utfordringene vi får både innen helse og i hele sektoren. Men når vi vet det, hvorfor planlegger ikke vi for det her? Altså en ting er at de aller fleste boliger er bygd. Men det andre er at vi bygger fortsatt store deler av boliger. Vi vet at det er en helseutfordring, en eldreutfordring, men det legges ikke inn i kommuneplanene. Så kan vi godt si at det er de private som skal løse det her, men samtidig så legger vi opp til at det private skal kunne tjene mer penger på å bygge, eller kanskje ikke tjene mer penger, men ikke tape så mye da. Det kommer an på hvilken retorikk man bruker, ikke sant? Så inn i kommunal med planlegging med aldersaspektene, når det gjelder også boligsektoren, ikke bare helsesektoren. Det er to sektorer som snakker alt for lite sammen. Når vi prøver å sette oss ned med en politiker ifra kommunal og en politiker fra helse, det går knapt an. Kanskje det er noen som tenker det nå, at det er en mulighet i det, og vi ser at de våger seg på å snakke litt sammen. For eksempel har vi en eldre enn folkehelseminister nå for første gang. Kanskje det er en begynnelse på noe bra. Og så som du sa, livsløpsstandard. Få den tilbake inn i husene. Vi må ikke degradere den nye boligkvaliteten vår. Den må bli enda bedre, kanskje, med de utfordringene vi ser fremover. Jeg har ingen løsninger. Det var bare en refleksjon. Hjertelig takk. Jeg tror det er en viktig medspiller.